Utgangspunktet är 26 000 personbilar som vi har i förrjon och att de skulle lägga om så svärt det till omlag 100 gigawattimmar och det svärar och så det har haft för att tunga transporter lägger om ösnen så är det ganska som helst säger på 130 gigawattimmar och det svärar så ska det 15 miller. Jag ska inte rätta landstorsmannen, men det är inte 300 till 15 miller. Ett av 30 av de millerna som stannar på huset är det. Detta är färre. Och lyssnar om vi ser hotøysene, tar vi snacka om elbilar och löjestøyer. Så här är det här uppe i högra hjörne, till det som vi kallar för heimalöjestøyer. Jag kommer att snacka lyssna mer om det här ösne. Så da mittastamentet har visat det som vi kallar för vanliga AC-löjestøyer, till dessa här støyene som stannar ut i allmänna rummen. Här som folk kunde sätta bilarna lov att ta det er och ja, i biograf eller köpa in eller vad det nu måste vara. Det tar lite längre tid att lova. Och så har vi dessa här nya så högra hjörnet här som heter skjutlöjstøyene. Det är till dömes ta ett som körande ur Klaksvik till Havnar i Jönkru och ska norra till och du klarar ganska akkurat inte norra till Klaksvik så kan du få en skjutlöjstøy och faktiskt lova faktiskt rättliga kött upp några kilometer så att det kommer hem åter. Det är imiskt att kostnaden är ösni ävas löjstøyene. Det billigaste är så att lova hemma på alla matar ösni och utger. Härna så kommer det så här AC-löjstøyene som vi har sett upp om städer runt om i landet. Och det dyraste elementet är sån skjutlöjstøyene. Vi såg att fyra är att vi vill ju eller gärna som elfälla kunna styra och en avsamon löjningen av elbilen. Och grunden till det är att ett skräckscenario för oss är att folk som har elbil kommer hem typiskt att arbetstøy, sätta bilarna lova för in och göra dövra och sätta ganska en vaskmaskin ifrån och ta sätter nätjaken under trust. Då har vi prövat att teckna en kurva där som kanske de flesta känner attor i samband med covid-19. Jag har alltid relaterar öliga väl till akkurat det som händer i elnät någon. Hvis vi inte gör det, ja, men så får alla lova sommertøy och ta sätter trust av ett här låsspännsnätjaken. Kan vi säga nej, vi vill gärna släppa in i en avsamon styra lögn som jag falske. Inte så att vi skulle beslänlägga alla beslutningsprocesserna jag har kunnat någon, men att vi i en avsamon flyta orskonuslarna iver och ganska där tøyene är det inte så näkt trustan det. Detta här mynte visar vi så ger sig här imisko löj hottenar så har man sjön en elframlöslo men i stippla linjen här till samskifte och till här vill jag släppa in och styra uppe i vänstra hjörnet så jag vet det styrskiparna jag ser kan vi gå ungefär rätt långt ner nivå och så jag belastningen är runt omkring. Jag ska inte det är inte rent tekniskt. Jag ska skonta mig för bo där. Men så har vi också en plattform för löjstøyene som vi snackar kväll alla löjstøyene jag snackar vi den plattformen och här i mitten är ett samskifte som fortäller när skulle så im skulle löjstøyene är lå. Och själva skulle bilarna vara fulla av folk kom ut till bilarna klockan 6 i morgonen. Men gå så köttar lå här i mitten till något som vi gärna vill ha och en avsamon släppa att bestämma. Det är inte här vi sagt att folk inte kunde, hvis de vilja lova skjutare eller att de skulle i bindlo på kvällen, så har det också möjlighet för att sätta bilen och lova skjutare än det som vi annars hade yngst. Så har vi sett en kasse in här. Man ser ju ömståndställen runt omkring, utanför åkon och kanske förrjön ösen, att det kanske kommer handelsfällor in. Och det vill det så typiskt kanske li här i mitten, som sälja orsko ut till kunder. Men jag har just viljan att stippla linjer och jag ner till vid vilja ösen av som mån släppa att styra, självt om det är handelsfällor som kommer in i mynterna. Och det är som sagt för att trycka till att vi inte kom ut till kjälestöv och att vi missar strejmen och allt tog att förnäka lova samstånds. Hvis vi tar heimaløystøyene, så er det han som vi bruker ut det. Hvor heter vi til fremtiden for å begynne å ta videre, det er ikke gossier til som vi tar basere okkara skipene på. Dette er en øye, man kan si intelligent løystøy. Dette er den typisk han som vi sett oppe inn i garasjen til folket. Vi kallar en snilt løystøy til at hun kan faktisk lære kundens minster å kjenne og vøyd, og lære vi tøyene nær og i kunden, fra heimann fra måten nær han kommer hjem, og om man bruker bilen typisk et mye kveld, og tar et bindklubber eller hva det er, så lærer hun kunden å kjenne og løye så her etter.
men alltid vi så lovar effekt som gör det. Vi kunde så ett eller annat touchpunkt säga, vad ska det kväll ska jag faktiskt ut av vidja mina master. Ja, men så kan jag sjå det loa skjuta just här. Hon full av imiskar tackne. Hon har ett snilt löjinga, artificial intelligence, till mest att hon lär kunderna känna. Man kan välja skundlöjning, och det så när man har ganska flera bilar i en huset, så kan man se att det är som en load guard. Och det mest att löjestun helt eia vid belastningen och införelsen, så att vissa flera bilar löjer samståndes, og man ser etter en ovenfra, så færer løsene selv nye i effekt. For jeg tror ikke at jeg vil ikke miste strøm. Det jo rettelig nekvar strømmer vi snakker om som skal til disse bilene. Her så har vi en frekvensregulering som merker at hvis vi har tropløkene i et noen, så teker støyen selv til det og regulerer nye, så er det for at bjerke neten så slipper undan en blackout. For at vi tørselig her vi når folk loven, så har vi tidlig data for oktobermann her til, og bare for heimaløstøyer. Så sørger vi vel at til klokken 15, eller klokken 4, 5, 6 at bilene kommer og setter ui. Hvis alle disse bilene var setter ui, og alle loven samståndes, eller vi fotler effekt, så kan du gita hva urslit vi er. Det mest til at vi klarer det ikke, og det er mest sannlig blackout. Skulle det här att vi har sagt, vad ska vi vilja gärna ha folk ha pura fria timmar, så mest det egentligen att vi skulle bygga inte bara 8, men ganska 2 nödtjonsverk. Det kostar 800 miljoner stycken. Plus det vi skulle installera och uppgradera allt det kejalt nätverk i jocken. Så jag hade det här är intresse i jocken ödla samlon när vi ger oss lögn som ska ansamma som gör det. Tar vi löget i allmänna rum, så har vi hämtat möjlighet. Han heter en typisk AC-lögstö som ständer ute. Det standar där vid bankar, där standar av imiskon parkeringsplatsen. Och det som vi kommer att sucha, inte nödvändigtvis akkurat dessa typerna, men detta släger att det är ganska 2 styck. 2 bilar kan löa samståndes, och de kan löa här upp till 22 kilowatt, det är inte bra säkert i halvt där. Vill jag så löa skjuta en till? Så här var det som enda möjligheten. Vi har ett sev här ute, och så nuttjo är vi så standard uppe runt omkring i landet. Hette det vi kallar för en skjutlöste, en DC-löjning. Och här kan stå faktiskt i för att rättliga nekva orsko på öla stuttatoi. Och hette det han vi brukar ta, vi skulle bara, man kallar det schattlöa. Vi vill bara lycka släppa hem och bilen vi har tomor. Så ständer man när man får om dotter, så kan man köra och göra. Hvis vi skulle løa i det allmänna rummen, så det sånn en kostnad og avsetter. Og halvkjøtt for jøkta, så det man får inn til som et elbil. Og så gjør man en bruker her, og setter noen data inn her, og du er nødt til å sette penger i en konto. Og du ser annars i appen her, at det kan være en app, men AS hjemme så inn i hver i løystyr og om det er noen tøk, eller om det er galt, og så gjør. Ta i videre liv her, så stender folk ut fra CV og de ganske utenfor vi og tenker om å kunne vise deg hvordan det her er sammen. Det er faktisk rett jeg nevnte av vi gjør. Det her er tid, eller utgangstid her etter en telta, men vi tar sånn til øsene det er ikke en app, men som man kan si en web-applikasjon til fjærtelefoner. Og i halvt jeg kan si at de aller fleste transaksjoner så gjør vi av sånne webb-applikasjonen til fjärtelefon. Vi har også atlander vågjeren til som det. Det som ligger i korsen i ødelføren frem etter, det at vi for å sette ganske trutja skjøtløser opp at rett i henholdsvis Skalabottene, eller Skala 4, og i Karlsbergdale, og her i Havn. Og da snakker vi ikke 30 kilowatt, da får vi opp på 140 kilowatt. Nu blir det flit och nylt som man annars platt jag säga man fyller bensinbil. Det är så kött att löa bilarna då vi kommer på 100 fors. Och det finns ända större Tesla-kör upp att köta en till. Och det här är rättligt avvärst att du kan löa bilen vid sådana fer som vi får sucha vånande kommande år. Det är tunkar och lör och ska jag inte godkänna det nämnt jag ser var vi sätta och trusta och den gröna knappen, men hade gått i Atlantic plus där vi får sätta allmänna löser upp här som behov i 4. Det kom några priser då, 5 oktober,
Og vi så her at det koster altså 1,55 altså til elpriser, 4 kilowattimmar som kommer i en elbil, akkurat som du bruker elektrisitet hjemme. Men for at trygge oss til at biler ikke standa for lunge, så har vi sett en minuttgjald av øsene. Og her så gjør det at det er 20 øre per minutt i timen mellom 8 og 22, og at det er allmenn og AC løystøvnen, og vi tar 2 øre om natten. Til at det er en differensierad priser er mest til at de som så ikke kunne ha en løst og hjemme, de kunne så bruke dette som et alternativ. Og 2 øre, hvis du lører en 8, så er det stedet med 6 kroner. Og faktisk er det at du ikke løa, typisk ikke løa hver natt. Hvis du sier at det er en bil i førren køyrer alle 15 km, så er det 41 km om dagen her alle. Så det er at du skal ganske bare løa 3, 4, 15 km. Så er det en pris fra kjøtløste, og her tenker man så 1 kroner per minutt, og det er sånn at tenkt at uiløkostnader for kjøtløstene er rettelig høy. Så hatt det hvis du løyer ut i allmänna rum. Hiv inn, hvis du løyer hjemme, så kan du løye for 1 kroner 45, 4 kilowattimmar, og så har jeg sånn ikke en tøyere avsetning av. Men treiten er at du skal ha en særstekke maler til det, og en eltalvo. Og at heimaløstøyen, hun skal kunne kommunikere, hun skal kunne samskifte opp med det styreskipen til seg. Til å si at vi skulle kunne bestemme og en avvisamon når vi bilene løa vi fotler for. Så hadde det som ligger i korsen til åkken, og jeg hadde brukt cirka 20 minutter som jeg heier. Og hvis det er noen spurninger, så tar jeg sånn fein i møtetøym. Ja. Spurningar? Her var den. Mikrofon til bra. Ja, AC og DC-løster. En AC-løster tar fer strømmen i bilen, altså vi veksler strømmen til at vi har sinuskurve og så fer i bilen. Da skal det ha inverter på med vi. Hiven er det DC, så er det faktisk som batteri. Ta fer DC-strømmen, altså jernstrømmen, bøgnløs fra inverteren og inn i batterien. Og ta kan så løa kjøter ved DC, månande kjøter. Og til at mest at kjøtløsene er alle baseret på DC, altså jernstrøm. Ja, tar jeg hava luar oi, men tar er typisk ikke så reelle større, eller dimensionerer vi så større. Flest av bilen som kører det tar lua AC, hvis jeg sier, 6 kilowatt her alai, men vi så ikke at de nødgjør bilene kunne lua kjøter, 1 opp til 22 kilowatt AC. Men i mån til DC så sier her kunne vi lua opp til, altså nødgjør biler, 100, 150 og opp etter, men jeg vil si at flest av biler som kører ved en det mittlen 40 og kanskje 70 kilowatt, har flest. Det. Ja.